Okej. Så är det kul. Det är liksom så. Vad vill jag säga? Jag kan inte ens vad det betyder, men jag tänkte direkt någonting med miljön. Ja, det, det har något med skolan att göra. Sosionom, barnevernspedagoger. Jag syns. Ja, ja, nu bara skryter. Dere to kan ta dere en prat efter det var så här fucking den titeln. Ja, det var det första var bara en sån kasta och sen. Ja, ja, vad betyder det? Okej, hör på det här. Sosionom. Barn. Ja, ungdom faktiskt. Ja, ungdom. Ja, sorry. Ja, rookie alltså. Så okej, så du gillar barn alltså. Jag jobbar med jag jobbar med gängungdom I Stockholm. Det har jag gjort också I förut jobben. Oh, för du så du gillar lite tuffa barn alltså. Ja, det kan du se. Ja. Okej, okay. Ja men det är bra då. Liksom bland annat jobba med ungdomar I gängmiljöer. Jobba I akut psykiatri med de psykiskt och farligaste ungdomarna. Det måste vara Västerås. Alltså I Sverige? Nej. Nej, I Norge. Norge, inte I Sverige. Sverige var det gamla stan och Stockholm. Okay. Det försvann nu från micken. Ja, ja, ja. Okej, okay, men det måste vara jävla kul eller spännande eller jag vet inte. Allt tar en tid. Ja. Så jobbar för länge med det så måste du skifta jobbet till vart. Det säger det 7 år, 7-8 år cirka så. Hur länge har du jobbat med nu? 20 år. 14 år. 14 år. 14 år cirka nå. Och du har inte bytt än? Nej. Nej. Är det så generellt eller bara för ditt yrke? Nej, det tror jag kan vara för många yrker egentligen, mm. men det har ju nog när du jobbar bara med skada sjuka människor varje ensa dag så men smittet då väl lite? Smitta, det är intressant att bruka av ordet. Does it rub off? Bättre ord. Do you become one them? To become one? If you can't fight them, join them. Nej, men med en gång du börjar att bli nummen, cynisk, börjar du bli kall, då bör du skifta jobben. Vet du vad? Och det där gäller fan alla människor. Mm. Är du likgiltig? Är du för exempel någon som är en daglig ledare som bara ser på siffror hela tiden istället för människorna bakom siffrorna? Kan bli ett kall. Kanske du borde byta jobb. Ja, continue. Nej, men jag är enig med dig. Kanske det som är det största problemet med mesteparten av jobben idag, bortsett från sådana jobb, till och med sådana jobb som Rudi har och blir lite där. Det är tall. Mm. Tall. Menneske betyder inte så fryktelig mye längre. Och det är det som är forskningen fra runt vår ålder allt möjligt från när vi växte upp, hvor det var alla så här cornerstone bedrifter och butiker och alla mycket privata. Allt var inte så cornerstone hjørnestein, Rudi. Ja. Det var mer till mig trodde jag, men okej. Okay. Alltså jag har gått lite lös på en Rudi sist med det där. Jag får röra det om dagen. Det är grejt att ha en translator. Var det faren din som var hade någon såna episka utsagn och allt en farsa, Roberto. Ja. Ja, farsan Balo. Jo, han brukte att träffa blink på när var I England. Vad han sa för nå? Ja, du hade en sån var det första gången han var I England eller var det när du besökte vanligt eller var det ferie? Vet du vad, det kan också ha varit I Hellas for, eller I USA. Jag husker inte men det var I varje fall vi måste bruka engelsk och det första var han gjorde var väl att presentera sig själv som hello I hate Eddie what hate you och allra det där I hate Eddie what hate you oh, han var I England jo för han blev stämmer det han blev spurt om te ja te ja eller först så spurt han vad klockan var eller något How plenty is the bell? Okej. Okay. Och så visade det sig att det var inte så mycket han sa fel, men vi hade en annan te-kultur I Norge då. När vi dricker te så dricker vi te, då snackar vi socker. Inte sant? Och när de serverar te så är det inte säkert du ska ha socker en gång. Så de spör one or two. Alltså om ska du ha en eller två sådana mikroskopiska te-skeer med socker. Och fattar sig på honom och... 8. Okej. Och nästan sån liksom bara löfte. Jag tror tanta mig hade en gång I syden can we drink water from the spring? From the spring, ja. Det var fint. Ser man inte så? Nej. Spring är ju våren. Ja, men vad heter den då? Tap water. Tap water. Ja. Crane tap. Är det crane det säger? Drop in some knowledge. Nej, jag tror de kallar det för tap water bara. Ja, men hvis du ska köpa den selve
Flaska? Nei, ikke flaska, men hvis det du refererer til nå. Springen. Altså, springen, ja. Ja. Hva det du sier i Norge egentlig? Blir det, hvis du skal gå... Det jo blandebatteri. Ja. Det det. Ja, det jo det. Det jo greit med blandebatteriet. Kran. Altså, ny kjøkkenkran. Kan jeg drikke fra springen? Men vet du hva? Første gang jeg hørte det ordet blandebatteriet, så trodde jeg hadde med batteri å gjøre. Ja, det var noe electric shit. Ja. Men hva, i Sverige, hva kran i Sverige da? Altså den du rett og slett kommer vann ut av på kjøkken og badet? Vattenkran. Ja, ok. Også, det var jo... Men jeg har nok en kran for water crane. Andre ting. Jo, jo. Ja, hva er kran? Jag behöver en kran till min penis för att den är så tung. Ja. Ah. Den löftekran. Löftekran. Erektionsproblem är allredan, ja. Det kan vi ta bort förresten. Okay. Men vad är kran på engelska? Helt ärligt, tap water, det är väl kran. En beskrivelse. Crane. Nej. Nej. Can we drink water from the tap? Ja. Ja, men tap, ja, tap är väl Can we drink water from the tap? Ja, det måste vara tap, ja. Alltså Shit, vad dåliga vi är på engelska, ja. Märker jag. Ja, det är det. Allihopa, inte bara jag. Turn off the kitchen. Ja, för exempel, vad är dyne på engelsk? Ska jag säga det eller ska jag bara... Ja, du... Ja, säg det. Okay. De två då. Vad är dyne på engelsk? Du ska köpa, du är i England eller USA, ja. Whatever, du ska köpa en dyne. Inte i Australien? Nej, okej. Okay. Ja, det är för varmt för dyne. Okej. Okay. I need a... vänta, pillow är ju kudde då. Ja. Det är en thing. Alltså plädd är ju blanket för exempel. Ja, blanket heter det. Men det heter inte dyn, heter inte blanket tror jag det plädd. Det är ett väldigt rart namn egentligen. Jag husker okay, det stammar det fransk ut ja. Ja. Ja, nu när vi där kommentator. Det stammar från fransk eller det. Okej, nu ska vi se. Ska vi se om du klarar det. 1936 i. Kör man gör. Kommer egentligen från han ska se Rudy på gång här nu ser det dig. Det är såna där morsomme ting där med vuxna och engelska och möjliga samma som var huvudstad i Kanada. Vad hovedstaden i Kanada? Alaska. Alaska. Vad hovedstaden i Kanada? Jeg frister å si, jeg faktisk ikke sikker. Nej, hva det da? Alle ville ha tenkt at jeg vet Ottawa. Ottawa er det. Ja, jeg skulle tippe. Samme opplegge i Sør-Afrika og Australien, sånn, det ikke den største byen som hovedstaden. Sør-Afrika har jo tre hovedstader egentlig. Ja, ja. Veldig merkelig. Brasil. Det jo ikke Rio de Janeiro. Nei. Brasilia. Altså, hvor kom vi inn på det her? Men dyne er duvø. Hæ? Duvø, duvø. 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 Nei. Mm. Jeg har aldri hørt. Det vet du hvorfor, vet du hvorfor jeg vet det? For jeg lurte på hvorfor, hva i helvete det var på engelsk en eller annen gang det var guttungen. Ja. Og så bare, det måtte jeg finne ut, fant ut, og så bare har det lagt seg på minnet. Duvø. Can I have a duvø? Ja, duvø. Ja. Vet du hvordan jeg visste at Brasilia var hovedstaden i Brasil? For du har sett filmen Skrik. What? You did, I know what you did last summer. Ja, den var det, ja. Den var det. Yes. Mm, for at han svarte Rio de Janeiro. Og hva tror nerden her satt i Kina og bare, det det ikke! Yep. Det kan du tenke meg. Så glemte jeg hele skiten, og så visste jeg at jeg hadde jo rett da. Ja, for det var jo bare lureri hele greia, og vi så jo hvordan det gikk. Lureri. Hvis ikke du kan... Ser du hvor viktig det går? Pre-social, hva heter den, den leken når man stiller frågor og kunnskap? Quiz! Ja, just det, hva heter det på engelsk? Pre-social... Trivial Pursuit? Trivial Pursuit. Ah, herregud, just ask me. Men, jeg kommer jo veldig positivt ut av det her da, hvis ikke du synes jeg er jævla kålen nå. Oh, nei da. Men det var klart for segmentet mitt, var det ikke det? Sånn ukas filmanbefaling. Ja, hva var det? Dårlig anbefaler. Jeg må bare si, for jeg så et ekstremt bra som skulle vært på kino. Den skulle egentlig vært på kino, men Amazon Prime slapp den på deres greie. Chris Pratt, vet du den der? Ja. Ja. Tomorrow War. Wow! Var bra? Ja, den var kjempebra. Altså, det en popcorn-flick, skikkelig kinosommerfilm, sikkert den største hadde vært på kino, greier og doubt. Ser at det koster big bucks og alt mulig, masse bra skuespillere og hele pakka. Og det jo Aliens, og det hele den greia der, men... Ja, da liker jeg det. Ja, de, ja. Men på Dagbladet sto det at ikke engang Chris Pratt kunne redde den filmen der. Nei, det ikke enig. Nei, du må ikke høre på det. Hvis den får en ternekast 1, så har jeg lyst til å se den. Ja, sånn der. Det faktisk, vi ut, de klarer en bra oppbygging med storyline. Det en... Det du vet når du får sånn slutt, at, hvor du tror det slutt, og så beveger seg enda mer, tror du fortsatt slutt, og så det faktisk en... En slutt? Det en slutt, en final. Men det var bare... Det var jævlig bra, rett og slett. Ja, det overrasket meg. Skikkelig god popcorn. Men det kult. Tomorrow War. Hvis han har terningkast 6, så gidder jeg sannsynligvis ikke følge med hele filmen. Det, nei, da nei, jeg har ikke betalt har Netflix, så jeg vet ikke. Nett hva for noe? Jeg ikke så glad i filmer med masse lag og dybde og alt det her. Inception.
Inception, ja, nei. Jo, men den var bra. Vet du med Leonardo DiCaprio, ja. Den, han, når han sover og... Vet du hva den første filmen til Leonardo DiCaprio er? Ja, er vi der, ja. Okay. Mm. Og her er Quist, ja. Vet du hva? Jo, nei, men det, han er en liten pojke som er litt skadet, jeg tror. No, det er What's Eating Gilbert Grape med Johnny Depp. Hvor vet du det? Den er faktisk bra. For jeg har jobbet med det i 12 år. Og så er jeg når det gjelder filmer og TV-serier. Okay, hvilken film tenker jeg på nå? Creed. Åh, oh, oh, fikk jeg en. Cops. Fan, hur vet du aldri det? Jalla, jalla. Jeg hadde en periode. Har du sett Smala Sussi? Nei, hennes syster. Ja, så Smala Sussi. Smala Sussi. Jalla, jalla. Ja, den kom ut i 2004. Ja, den er lite samme sjanger enn opplegg som Jalla, jalla og Cops og sånn. Jeg synes den er skikkelig bra. Den er skikkelig sær humor, svensk humor, ja. Som var best andre gangen jeg så den, for det første gangen som jeg har hatt. Jeg vet ikke hvorfor jeg tar råd med, men jeg bare, ja, jeg vet. Mm. Men det rare er, for at, sånn som det, vet jeg kjenner svensker og sånn, så dere har ikke vokst opp. Dere har ikke vokst opp. Hører du, hører du? Alle hører at han sånn. Ok. Jeg er svensk selv også, så det går bra. Er du det? Er du det? Hvorfor nå? Ja, Jukas Jervi. Nei, da er du ikke svensk. Er... Active racism! Okay. Men ja, faen, jeg glemte hva jeg skulle si. Det satt meg så jævlig. Det er så bra når du til og med sier det til meg da, ikke sant? Det blir så ekstra, ok. Okay gutt, men Critters 3 er filmen, den første Critters-filmen. Jeg husker de ballene. Jeg elsker de ballene. Ja, ja. Critters 3 er den første filmen DiCaprio. Hva kom først? Gremlings, Critters? Critters. Ja, det tror jeg. Men husker dere Marksommer? Ja. Faen, det, ja. Kevin Bacon. Oh, no. De der underjordiske, kjempestore greiene som... Ja, sikkert for ung. Ja, den var ja, helt fantastisk. Kom det en ny på Netflix nå som heter Save Yourself eller noe sånt. Og når jeg så traileren på den... Så trodde jeg det var en ny innspilling. Oh, ja, det er fire eller fem av de Marksommer og Critters. De er gode gamle 90-tall. Hvor gammel er du? Ja, jeg trodde det var det, men det hadde jo ingenting. Hvor gammel er du? Jeg? 67. Ja. Men du holder det bra. Jeg er født i 1977. 1977. 77? Ja, takk for det. Synd at jeg fikk høre det fra svensken bare. Ja, ok. Jeg fikk fra en nordmann. Men fy faen, hva sa han? Nå må du forklare en ting for hele Sverige da. Nå er det du som er ansvarlig for hele Sverige. For du representerer jo Sverige her nå. I hele Europa så heter Batman Batman. Ja, men i Sverige så har det sånn fucked up name for Batman. Og det er Läderlappen. Ja. Läderlappen. Ok, det her er nydelig. Ja, ja. Ja, det er Läderlappen. Men Batman heter vel noe annet i Norge? Lynvingen. Lynvingen. Ja, men det tar ikke når vi ber det, eller? Läderlappen. Jeg elsker det. Skinnlappen. Jeg vet ikke. Skinnlappen, altså. Ja, det var helt strykt. Det er rasistisk men. Mot samerne. Det faen er bra. Oh no. Awesomeness Prime. Awesomeness Prime. Ja. Nej, jag vet inte. Alltså, den står inte jag bakom, kan jag säga. Spider-Man då? Ja? Inte på svensk, är det... Spindelmannen. I Sverige. Spindelmannen. Vad heter den här? Edderkoppskillen? Edderkoppmannen. Heter det? Edderkoppmannen? Ja, det gör faktiskt det. Stålmannen. Och så är det en myte runt det med att han blev bitt helt sån tillfällig av edderkoppen. Det stämmer inte. Alltså, ha? Ja, nå har du trykket på nerd-knappen, så nå er det just ask me anything. Jo, men tenk deg om det skulle finnes, tenk deg om han skulle finnes på riktig da, her i Norge, bare, edderkoppmannen! Ja. Det måtte ikke like... Det er bedre enn spindler. Nei, spindelmannen. Du kan jo egentlig ikke få så... Oh shit, spindelmannen! Du får jo ikke så mye damer når du er spindelmannen, tenker jeg. Ja, men i Norge... Damer flest er jo redd for edderkoppen. Åh, se da, ja. Der har vi edderkoppmannen da! Åh, oh. kan klatre han? Det er så... Åh, oh, æsj, hva er det stikker grann? Help meg da! Help! Er det en dårlig se? Help meg da! Hvor er det bare fra? Jeg vet faen, jeg tror det en del av Norge. Oh lord. Ja. Hvor i Sverige er du fra? Eller opprinnelig? Egentligen så kom jeg er adapterad från Chile til Västervik. Det er... Östkusten helt på andra sidan. Den närmaste som jag kan by plats Finland. Han är svensk. det är på helt andra sidan. Han är svensk och det är en gott känt. Du vet, okej. Okay. Kalmar? Ja. Hey. Ja, men jag vet inte varför, men de flesta norrmännen vet vart Kalmar är.
Og så ovenfor så har du Oskarshamn, og så har du Vestervik. Var det ikke Kalmar Union før? Der, ja, det, ja. Det der hadde navnet fra, ja, for faen. Veldig bra, veldig bra. Veldig bra at du følger med I timen, Mathis. Mm-hmm. Ja, det et slott der. Jeg går på skole. Ja. Mm. Det vel når Norge, Sverige og Danmark, der vel... Herregud, når du vet det her, da. Det med når dronning Margrethe etter hvert kom. Men egentlig det Norge og Danmark, så det... Nei, så var det Norge og Sverige. Åja, det fucking... Back to school, altså. Er det nu du skal igjen? Ok, ja. Det der Kalmar, ja. Og så har vi Oskarshamn, og der har vi Vestervik. Og sen bodde jeg 10 år I Linköping, vet du hva det? Har du noe å si om det da? Jeg til og med spilt der. Har du? Spilt hva da? Det var en veldig rar plass å spille på Linköping. Spille hva da? Hva spiller du? Konsert. Så, for når vi var ferdige der, så var vi på et eller annet, det var et veldig dårlig hotell, det var et eller annet hotell, så husker jeg stod på hotellrummet klokka 1, akkurat 01.00. Alle som var ute på byen samlet seg I busser og taxier, dro hjem, byen var tom. Det var veldig rart. Åja. Ah, ja. Ja, det var en igjen. Ja, det var... Vilken tid var det her? När var det här? Åh oh, herregud, det här är 19. Nej, it was a full moon. 12-13 år sedan kanske. Hä? 12-13 år kanske. Okej. Okay. Ja, ja då bodde jag där. Ja. Mm. Men var, kommer du ihåg vart du hade konserten? Ja, jeg husker ikke hva den der festivalen het. Åh, jeg har til og med DVD av det greiene der. Ja, det var så lenge siden, ja. Ja. Jeg husker ikke, men det var et eller annet sånn... Ja, jeg husker ikke, men det var Linköping, det husker jeg. Ja. Nei, eller var det Jönköping? eller Norrköping. Eller Norrköping. Kanskje bare var Köping, da? Det finns en del Söderköping. ja, men det finns. Ja, jag ska knäcka det. Jag har inte peiling. Sista var I Sverige så bodde jag på ett höjfjällshotell I Gällivare på sommaren. Det var höjdare. Ja, men då är det inte långt ifrån där han kommer från. Ser du det? Gällivare, ja. Det är ju lite uppe där. Ja. Men det var ju... Hallå! Hallå! Därför blir vokalist, vet du, kraftig stämma. Du måste ju ropa på den här uppe. Just det, du är med I... Just det, det såg jag ju. Du är... Metallica. Mm. Metallica? Mm. Norska Metallica, da? Med K I stedet. Metallica. Vi blir alltid forvekslere med den andre gruppen. Jævlig tjernes. Vi var først. Ja, vi hadde da. Hva faen vi... Hvor det heter James Hetfield? Det liker Mattis, vet du. Ja, ja, det var god. Ja, ja. Men du sjunger I et band, da? Ja. Du får det att höra så långt. Ja. Sjunger ett band då. Vi över I garage men. Nej men alltså inte. Är du vokalist I band? Ja. Roberto. Ja, så du sjunger ett band. Ja. Och hänger med barn, det det du gör. Den kulaste platsen jag har spelat I Sverige, det var The Baser Medis I Stockholm. Okej. Okay, The Baser. Det sån alla rockefeller I Norge. Ja, ah, du menar The Baser, okej. Okay. Ah, ja, okej. Okay. Där vi kommer ifrån. Ser han oss bara. En som har ju spist ett satan. Ja, fortsätt. Okej. Okay. Nej men ja, kul. Fan Christ. Ja, nå hørtes det ut som cirka 100% av alle mennesker jeg har møtt gjennom hele min musikalsk karriere etter konsertet. Cirka 100%? Ja, ja. Nei, men jeg litt nær. En gang I livet så jeg har drømt om, jeg kan ikke sjunge da, men jeg har drømt om å gjøre en musikkvideo. Jeg vil gjøre en musikkvideo. Altså det skal være sånn. Jeg kan heller ikke synge, kan jeg bli med? Ja, fuck. Altså ja, ja. Det skal bli så jævla kul. Ja, vi kan gjøre en låt ihop, skal vi gjøre det? Ja, faen. Ja. Boys to... Nei, ikke boys to menn var opptatt. Girls to boys. Skal folk spekulere, ja. Boys to boys kan du ha. Ja, det blir sånn... Ja. Pet Shop Boys. Nei, faen. Blystallige gangsters... G's. Nej, men jag är faktiskt så jävla avundsjuk. Jag har en del artistvänner och jag är så jävla avundsjuk på dem att de kan, för de kan bara du vet, de kan möta dem bara, "Oh baby." Du kan bara sån då. Mm. Eller I ditt fall. Det är min vanliga pickup line. Ja. Vad sker det för mig? I'm in a band. Så sensuell growling med barn. The band's gonna make it.
Der. Har du klart å plukke opp damen med bare å vitse til den da? Det har jeg som faen. Har du det? Ja. Det er en greie med humor altså. En greie, det er jo Jeg kan si så her, og det, jeg vet ikke, altså tjejer. Jeg vet ikke hur jag gör det, men nej men alltså jag har väldigt god självinsikt. Jag vet att jag inte är snygg för fem öre, men jag är jävligt rolig, jävligt kul. Folk älskar att hänga med mig. Ja. Vem är penast av då? Ja, det är du då, you fucker. Det, har du hört det eller? Det är Tinder grej. Ja. Ja. I alla fall, jag blir så färdig på gossen. Ja, bra det. Men alltså jag tror tjejer tycker om mig för att de känner att de kan slappna av med mig som typ ja när de hänger med en gay typ de bara ja han bara är där och är kul liksom men prova sig lite av och till ja men så träffar de en snygg kille då det är som när man träffar en snygg tjej du blir lite extra nervös och lite så ah oh, shit jag hoppas inte jag gör bort mig och men träffar du liksom någon som du inte tycker är attraktiv då slappnar du liksom av du släpper ner garden liksom Ja men det gäller ju mig med. Jag vet ju att jag inte är fucking modell. Men jag och där och så startar ni här och så bara bygger du upp med humor att det, ja visst fan jag är attraktiv. Ja men då blir jag attraktiv. Nämligen. För då kommer det fram att det är insidan som räknas och inte utsidan. Ja men hur många i vart fall det är ganska många som jag mött på så här har jag tänkt du ser ok ut. Och så visar det att de är dritkul. Och de med har mycket humor för exempel och bara en jävla bra personlighet. Snackar om tjejer nu? Ja. Det är ju det är och du trodde på dig ja. men då blev man ju plötsligt en åtter nästan med en gång för att de är så fantastisk människa så han blir ju superpen. Ja, alltså grejen är att om du ska alltså när du träffar en person säger att du är ute eller du är singel och vill möta någon. Eller hur? Och du möter någon och så märker precis som du säger då. Du märker att fan den här personen var jävligt kul att hänga med och vi var ju skitkul tillsammans. Då helt plötsligt så går det ju den personen upp mer. Ja. Men är du så jävla cynisk och utseendefixerad så du inte ens ger personen en chans. Fuck, det är taskigt då. Men det går ju faktiskt andra vägen då. Jag har ju mött folk som har tänkt bara jävlar du var pen. Og så blir du kjent med dem, og så viser de at de er jo bare drittmenneske. Skikkelig overfladisk leter øynene, og så bare, nei, du var ikke så pen lenger, nei. Nei, for personligheten gjør så mye. Nå ja, den kan dra opp. Men hvor mye kan den dra opp? På skalaen fra 1 til 10, hvor mye kan en jævla bra personlighet dra opp? Kan en toer bli en tier, hvis du har helt magisk personlighet, eller er det for drøyt? Ja, det kan det, om du skiter i hva alle andre tenker og tykker. Like tanken igjen. Det er det de undersnittet sier. Men hvor mange pluss 8 har du holdt sex med? I mine øyne. Ja, mange. Det har du. Ja, i dine øyne. Det er akkurat det. Hvis du skjønner hva jeg tenker på. Sånn, ja, men det blir jo ganske objektivt. Ja, jeg skjønner hva du mener med objektivt. Men sjelden så er det fryktelig objektivt hvis du sitter fire karer og ja, det var hun. Så kan alle sammen gjøre seg en mening om cirka. Ok, se noen du kjenner da, som du har sex med, skal se om jeg har hatt nøse. Så ser vi det der. Your mother. Jeg visste vi hadde, jeg hadde sett det. Ok, hvem anser du som en tier da? Se kjenn. Just nu, han. Ja, han er, ja, men det gjør vi alle. Jeg tenkte noen kjente personer som... Hvis du skulle se tio det finaste kvinnfolket du vet om akkurat nu. Alltså jag är inte så utseendefixerad. Jag tycker alla de flesta man ser är vackra liksom sån fina. Alltså jag kan inte säga oh shit hon är snyggare än den för att jag är mer intresserad av att lära känna någon hur kemin då. Men nämn någon som du faktiskt du alltså för du får ju en sån visst du ser något intervju med en person så dannar ett bild av hur den personen är. Har du noen som du synes er bare, wow, her er både utseende og personlighet bare helt fantastisk? Det var min ex da. Men det jeg tenker på da, hvis du er så heldig da, i livet ditt, jeg sier heldig faktisk, for det er jo sånn vi er laget, vi menn da. Du vil jo bare pule, egentlig. Så du vil jo bare... Jeg har ingenting med hans kommentarer å gjøre. Vi andre har litt mer substans. Veldig primitivt i hodet, uansett. Da. Hvis du er som en mann, da, uansett hvem du er og hvor du kommer fra, alt mulig, si at du får ligge med et visst antall som er generelt veldig tiltrekkende kvinner, da, som alle nesten ville ha hatt sex med, bare sånn, fordi at de ser veldig attraktive ut. Og jeg tror at hvis du ligger med
flere sånne da, du får muligheten til det av forskjellige grunner, så gjør du noe med deg da. Ikke sant? Det jo som det samme, hvis du bare går og spiser den beste maten, for eksempel, alt mulig. Du får den beste maten hele pakka, og så plutselig kommer du til Mathias og serverer den oppvarma karbonader med et eller annet sånt, ikke sant? Du vil sette en standard da. Det det jeg mener, ikke sant? Du vil sette en standard for hva... Det beror på om ligge... Da vil du aldri ha sagt det du sier, det om, bygge opp... Om ligge er det viktigste for deg, så absolutt. Men det tror jeg... Nei, det ikke for meg, det snakker ikke for meg personlig. Men, nei, men exakt, for, om, ok, for menn da, generelt for mange menn, om ligge er det viktigste for mange menn, så fine, ja, sikkert det er sånn. Jo, det er sånn. Idioter der. Men om du liksom tar bort ligget og bare liksom fokuserer på... och umgås med personen. Alltså jo utan att ligga men jag skönjer vad du menar och jag är helt enig med dig. Alltså det viktigaste allt är ju vem du är inne där. Hvis du ska leva helt liv med ett människa, du ska vara snill och god och du ska träffa varandra allt möjligt. Men hvis du tänker bara sex. Nej. Nej, snackar vi sex. Okej, vänta. Jag måste bara switcha här. Poängen mitt är då, det är bara en hypotes. Det är bara en påstående. Det jag tror att hvis du har sex med väldigt många pene jenter då. Si att du är bara heldig, du har en god period I livet ditt whatever då. Du har sex med många pene jenter. Så sätter du en standard obevisst och bevisst oavsett. Skönjer du? Jag tror du vill inte gå I de tankarna som du tänker då. Jag tror inte det. Tror du inte? Nej, jag tror inte det. Tror du kan nullstilla det? Ja, alltså jag tror att hvis jag känner rätt så tror jag nog att vi kan jag väl förstå vi då säg mer glad I människa som det blir För att sätta det sånt som du ville förstå det, hvis du har dritbra kokain. Inte så har du I hear you brother. Tar du det I en måned I strekk och så plötsligt så är det borta. Så får du bara ta I elendig crappy kvalitet. Ja, ja, ja. Då har du ju blivit vant till. Ja, fy fan, nu är jag med. Ja, du förstår, varför kunde du bara sagt det från början? Okej. Okay. Ja, alltså jag är helt med på vad du säger nu. Ja, ja, fy fan alltså, det går inte igår. Kan inte gå från det till det. Nej. Skönar du? Fuck. Ja, ja. Jeg tror du gjør noe med huret da. Samme ja. hvis du hadde blitt en kjempekjent stand-up-komiker for eksempel da. Og plutselig så går du fra La oss si at du ville ha prøvd stand-up en dag ja. Ja, men, La oss ta et eksempel Du blir det, du blir kjempekjent Hver eneste gang du har en gig så står det 100 damer Og bare og, Jeg vil ha deg Du kan bare velge alt mulig Ja, en vanlig onsdag ja. Så vil du da fortelle meg at i den perioden her da I de årene du får alt mulig Du bare velger plutselig fra en veldig høy hylle Så vil du fortsette Fortsatt gå etter menneske på nederskylden? Ja. Oh. ja. Ok. Hvis de snille og etter menneske. Ja. Mm. Oh. Men du sier at du skulle ikke gjort det. Hæ? Jeg har ikke anelse. Mest sannsynlig ville jeg bare fortsatt og tatt for meg alt det. Du jo artist, eller? Du sjunger I band. Jo, men det myte. Det en myte. Vad är myte? Vad skulle jag säga nu? Så länge att du synger I ett band så är det fullt med damer och allt möjligt. Det är bara en myte. Okej, okay, ja, då är det helt fel band kan jag säga. ja, ja, det är också sant. Det är också sant. Jag är så glad att en ordentlig jobb. Vad är myte? Alla mina vänner bara säger det. På min jobb så är det ingen hyller att välja in. Det är liksom, det är inte så att kvinnfolk som står utanför kontoret min när jag är färdig på jobb. Det händer kärringar hämtar mig på jobben där liksom det enda. Yeah. Bara fan de där lagerarbetarna på avdelning D de får alltid ligga alltså. Vad är det de har så mycket här? Ja. Ja, de här stora truckarna där borta fan. Ja, jävla penis för länge. Så där är det. Ett exempel. Ja. Ja, vi gav en till den äldste. Åh. Prova kanske skruva lite på när vet inte. Ja, nej men det är intressant det där med damer. Ja, det är intressant. Jag tänker på någon gång. Ja. Damer. Är du singel? Mm. Du singel? Nej, det har tjej. Hur länge har du varit tillsammans med henne? Eller honom, det vet jag inte. Har det någon betydning för dig då? Nej, det var därför jag sa honom också för kan vara han. Det är ingen av delarna. Nej, okej. Okay. Nej. Nej, okej. Okay. Nej, så. Ja, nej, för nu mera kan du gifta dig och vara ihop en docka. Det... Ja. Men så du gav med England som identifiserat sig med en koreaner och ja, har tagit en plastikoperation. Den är ganska enkel då. Har du koreansk pass? Nej, du är inte en koreaner. Men varför kan du inte identifiera dig som en koreaner, hvis du kan identifiera dig som ett kön? Vem säger att du inte kan det?
tydeligvis massen rundt Matti sier det. Nei, massen. Jeg så en YouTube-video. You win. You win. Nei, men jeg har null problem med folk kan være hva pokker de vil for min del, liksom. Det bryr meg null så lenge de er snille og gode. Men må du ha koreansk pass for å anse deg koreansk? Enn hvis du har vært i femte generasjons koreaner i Norge, da. Men du har ikke koreansk pass. Kanskje du føler deg koreansk, da. Men du kan pass. Nei, for eksempel. Det må jo være mulig. Så hva er greia med koreaner? Hvor kom vi inn på det? Nei, men det er fordi at det er en fyr i London som har sagt at han identifiserer seg som koreansk. Ikke sant? Og han er engelsk. Han er engelsk. Mm. White as white can be. Og har fått masse PS, selvfølgelig, fra internett. Han har kanskje litt med at han har operert seg til å se ut som en koreaner. Ja, det tror jeg er mest. Ok, men jeg tar det på den da. Ok, han har operert seg for å se ut som en koreaner. Hva med en transgender som opererer på bryster, tar hormontilskudd og så videre og så videre. Hva er egentlig forskjellen? Er det ikke... Jeg skjønner ikke. Skulle jeg si. Nei, men hvorfor får den personen... Nei, altså... Jeg merker at du er sånn, we don't care. Nei, jeg bryr meg ikke sånn heller, men jeg bare... Nei, men altså, hva er forskjellen? Det første jeg tenkte på, det var vel øynene, det er vel det. Ja, men problemet er at hele tiden i medier overalt, så skal folk definere ting, ikke sant? Jo, folk skal definere ting, og da er det jo interessant å prate om, sånn som du sier, hvis han vil kalle seg som koreansk da, eller identifisere seg som koreansk, fordi han har tatt operasjoner og gjort alt det, hvis det er greit for trans... og ta de operasjonene, så må du jo bli da, og skal være akseptert som kvinne, så må jo han kunne få lov til å bli akseptert som en koreaner hvis han opererer seg og identifiserer seg. Selv om jeg kanskje synes det er litt rart. Ja, nei, men jeg bare tenker, enten må det være alt eller ingenting, liksom. For du kan jo ikke bare sette en grense på at nei, jeg identifiserer meg som en kvinne, da. For eksempel. Men biologisk så er det ikke det. Dette kjenner vi til i mange ting som du og jeg også har lest og hørt og alt mulig. Men jeg synes det er veldig interessant, for at når du kommer til å identifisere deg som en annen... da er det ikke greit lenger. Nei. De ungene, de har ikke attention span i det hele tatt. Se på han. Sorry, jeg tror jeg og Roberto har sonet litt her. Ja, dere jo visste. Ja, hvor var vi? Du er mann, eller hur? Ja, jeg går. Wow. Ai. Oh, herregud, Rudi. Ja. Det skal alltid være opp. Always up. Det hørtes bra ut uten kontekst. Herregud, Rudi, det skal alltid være opp. Ok, nei, men da tror jeg vet mer om koreanerne. Altså, jeg forveksler med koreaner, men ja. Hva er hovedstaden helt... i... Det er kjedelig, visst du. Hva er hovedstaden i Sør-Korea? Koreaner. Det var redd bra. Kan du skifte navnet til Korea? Korea Leander? Korea Leander? Korea. Men hva er hovedstaden i Nord-Korea? Kuri. Skal jeg si det? Ja, gjør det. Ja, Pyongyang. Er det det? Ja. Og det er Beijing som er i Sør-Korea? Nei, Beijing. Beijing, Kina. Beijing tidligere kalt Peking, hovedstaden i Kina. Ja, ok. Seoul. Men du, Peking Duck, kalles det for Beijing Duck nå? Spørs hvor gammel det er? Nei, vet jeg faen. Spørs hvor gammel menyen er? Ja, du nevner det. Den slitne gamle restauranten der, Peking, garantert. Ja, styr unna. Det er en duva, det er ingen anker. Jeg spiste du i Oslo. Det var det? Ja. I Oslo? På restaurant. Kor. Ja. Kor. Thank you very much. Det var faktisk... Yeah. Nei, det var ikke... Det var en... det var en dårlig respons. Det var en vits det som en gåte når jeg flyttet sørover som jeg brukte å gå. Hvordan får du en same til å høres ut som en due? Og da sier du bare, det er sprit der! Kor. Ja, altså, det er litt gammel, kan vi gå videre? Ja, jeg håper det. Han prøver å springe på bølgen, men... Kan du identifisere seg om du da, Roberto? Jeg? Ja. En høy nordmann. Jeg vet ikke. Hva har jeg velget på? Nei, du kan velge hva som helst. Jeg kan velge hva jeg vil. Ja. Ja, men nå må jeg tenke litt på det. Ja. Altså, det finnes mye å velge på. Hva var forbildet ditt og idolet ditt når du var liten? Om du ville bli? Vet du hva? Bonnie Tyler. Richard Pryor. Nei, men ok. Det første som kommer opp i huvudet nu, det var Rambo. Liksom, nej, vet du vad?
ännu tidigare kom jag på nu. Det var han den svarta bilen. Night Rider. Night Rider. Mm. Oh, fy fan. Jag sa, när jag blir stor ska jag ha en sån bil. Det var det första jag tänkte. Så du ville ha en blandning av Night Rider och Rambo. Jag trodde du skulle säga ledelappen han och så. Det är väldigt maskulint då. Så det är tydligt att du söker efter något som är väldigt väldigt maskulint. Mm. Alltså jag söker ju inte. Jag är ju den nu. Ja. Aha. Fortsätt på att söka och vara. Jag söker som maskulin. For the hold your horses här, Mr. Psychological Warfare. Söker du maskulin? Ja, det är väldigt tydligt att du söker. Nej, jag söker fan mer alkohol, det är det jag söker just det. Söker ingenting. I become what I want to be. What do you want to be? Ja, det sa jag precis, hör du inte? Maskulin man. Det är engelska. Rambo slash... slash, ja. Ja. Så egentligen då, hvis du snur på en måte, du vill ha en jävla fin flott bil som är stor och du vill vara en stor muskulös maskulin man för ett ändamål. Nej, jag ville bara ha det här pannbandet som Rambo. Ja, inte kniven. Nej, jag hade bara pannband. Det var coolt. Ja. Och långt hår. Jag hade långt hår. Jag hade hit jag hade. Damn. Ja. Sista. Lättare att få jobb på sushi restaurang, är det inte det? Ha? Sushi restaurang, har du inte den sån där? Ja, men det är ascoolt. Mm. Ja. Ah, vad ville du bli när du var liten? När jag var liten? Ja. Det var bara fotboll. Det var bara fotboll? Bara fotboll. Vilken var din favorit? Spelare? Spelare, ja. Okej. Okay. Ja, ja, ja. Ja, men jag kan ta det. Jag är så gammal att laget var viktigare än spelarna när jag växte upp. Mm. Ja, jag är så gammal att det där är ju bara... Ja, vi är där nu. Mm. Mm. Ja. Okej, okay. Favoritspelaren när du var fem år? Jag var fem år. George Best. George Best. Ja. Det är så bra namn nu. Då blir du snabbt huska kan som är bäst. Då är du bäst. Är det han som har världens bästa citat ever? Ja. Jag vet vad du menar. Mm. Har du lyst att ta den för jag huskar inte 100%. Eller hvis ikke du huskar den, kan det vara... Ni låter som ett par. Har du lyst att ta den? Jag tar den. Han blev väl spurt i en förbindelse om hur mycket pengar han hade tjänat eller vad han hade gjort och, ja, i ett intervju. Och han sa väl det. Ja, han har ju brukt all pengar sin på, vad var det? Ja, mesteparten. Vad kan man säga? All pengar sin. Nej, det kan jag hålla. Mesteparten gick till damer, sprit och dop. Mm. Resten slösade han bara bort. Ja, stämmer, det stämmer. Ja, det var exakt det. Jag tänkte bara, vart är problemet? Resten slösade bort. Det enda är lika med George Best egentligen. Ja. Nej, han var god spelare. Det var för min tid, så jag bryr mig inte så mycket. Han var på, ja, In Rush. Var väl akkurat där färdig när jag började och lika fotboll och så Robbie Fowler var ju arvtagen prinsen. Jag likte ju brasilianske Ronaldo. Ja, som här. Alltså många tror att jag älskar fotboll, vilket jag inte gör. Roberto Carlos. Mm. Ja, men vet du vad? Så många öl eller dricka jag fått för att jag heter Roberto Carlos och jag har liksom varit, åh, det här funkar ju. Så jag Vad är en fotbolltillsättning du tycker? Ja, ja. När det är sån VM, EM, då tycker jag om att se på fotboll för då är liksom Sverige, alltså när det är stora grejer liksom. Skrudde du han runt muren någon gång? Skrudde du han runt muren någon gång? Om jag skrulle... Frankrike prövade VM, husker du inte det? Alltså nu... Ja, det är fotbollprat och prata med en som inte följer fotboll. Ja, exakt. Jag bara, fuck. Social intelligens som sviktar lite här. Men du heter Roberto Carlos. Jag heter Roberto Carlos. Men vad är din sport då? Eller har du någon sport i hela tatt? Eller bryr du dig inte om idrott? Stand-up-sporten. Nej, nej, men det är inte något viktigt. Bara nej, så... alltså jag har egentligen ingen sport. Alltså jag tycker om att se på UFC liksom. Mm. Hellre det än en sport liksom. Han är inte så god att tippa då. Så Knight Rider, Rambo, UFC, ja. Ja, vad får du ut av det? Ja, ja. Det var... Jag satt han i båsen sen. Vill du lägga den på sofa? He needs a woman. Ja, har du funnit någon ny mamma till? Jag såg du var på jakt på Instagram här. Ja, eftersom inte jag kan hitta någon själv så tar jag min dotter och bara... Fick det safe bet det? Där, ja. Hon är så söt och den är så gullig. Ja, hon behöver en mamma då. Mm. Det funkar med bicker då? Hennes mamma dog. För... Ja. Det funkar med bicker då? Nej, men döttrar går fucking bra. Okej, okay. Ja. Ja. Alltså jag har en del lite sånt här. Jag kan producera det här. Och grejen är att hon är väldigt sån... Ja, det. Hon vill inte att jag ska möta andra tjejer då, när vi är tillsammans. Mm. Och det är lite svårt för mig. Så, du kan inte få hud att peka ut någon damer som du kan pappa få lov till att prata. Nej, okej. Okay. Kan pappa få lov alltså jag försöker hitta så här knep. Hur ska jag liksom kunna umgås med... Alltså vi har mött sån spontan. Okej, okay, kom dit klockan tre. Och så bara möts vi sån. Åh, är du här? Du vet, sån då. Men, men det funkar ju inte. Genomskruva? För det är sån, kom nu, vi ska gå nu. Kom, vi måste gå nu. Jag bara, okej, okay, men kan de följa med? Nej. Okej, okay, vi får...
prata sen. Okej. Okay. Bara för dig själv alltså. Hon ska inte dela. Ja, inte dela pappa. Nej. Så. He's mine. Det är vanskligt då. Ja. Har du barn förresten? Tre jenter. Ja, då vet du. Nej, fuck, jag har ju förhållande med. Jag är är du med barnens nej. Bros for life. Tre jenter altså. Det det er tre da. Det er tre. Det er mange, det er mange måter å, men det er jo mange måter å få tre. Ja. Men det med samme? Nei. Hvor mange med det alle ulike? 2 1 eller 1 1 1. I take the fifth amendment. Ok. Oh! Nei, men det ikke viktig det, men du ble det viktig, kan jeg si. Den ble det viktig, ja. Ok, tre mammer altså. Det jo det vi konkluderer med her. Ja, ja, ja. Fifth amendment, det ikke viktig. Arrest my case. Ok, tre mammer. Ja. Juryen setter. Guilty. Slapp ikke unna her. Ok, hur är det då? Jag har två mammer. Så det är hassel. Men hur är det att ha tre mammor då? Ännu mer hassel. Ja, ser jag. Every day I'm hassel. Bara det att planlägga ferie kan du föreställa dig själv. Men nu är det lättare än någon. Jag kan ju inte det, för jag har bara två. Ja. Nej, men å andra sidan så är jag lite lättare än det. Hur gamla är dina barn? 23, 15 och 7. 23, 15. Fuck, hur gammal är du, sa du? 24. Ja. Ja, men jag har en 18-åring och så en 6-åring. Det där jag har. Det där jag kommer det du. Ja, exakt. Ja, exakt. Nej, men alltså då har du egentligen bara två du behöver tänka ja, på sånt så där. Ja. Men man, alla är i Norge eller någon ja. Här omkring eller? Ja, men alltså har du nära för till exempel min son bor ju i Sverige. Mm. Min dotter har ju här. Sönnen som 18 eller? Ja. Och han klarar sig själv egentligen så. Han är så pass stor. Och jag behöver inte betala mer. Så, ja. Så egentligen har jag bara ett barn kvar nu. Ja, du har ett barn kvar. Boy! More alcohol to this table. Ja. Slutt å betale, plutselig fikk du chauffør. Ja. Ja, det er jo. Faktisk. Det er jo. Og det kan jeg si, om du hører, han bruker høre på det iblant, for han så, hva pappa holder på? Han følger, altså greien at han følger med på Snap, og han ser jo alt jeg legger ut. Og nå skal jeg tilbake til Sverige på lørdag, og jeg har veldig god kontakt med mamman da. Og hun, vi prater rett så regelbundet, og hun sa sånn, ja, jag pratade med Emilio och han ser fram emot att du kommer hem då så att ni kan gå ut. Och det är som att bo med dig när du var yngre. Jag bara, oj ja. Ja, för han är ute och dricker jämt. Vad fan, ja, åttmåringar gör inte det då. Äpple och stammen och så. Jag bara, oj ja, okej, okay. You go boy. Du vet. Ja, det är pappas sönne. Alla åttmåringar gör ju det då, i utgångspunktet. Men jag har sagt till han då. Att okej, okay, ha kul den här, men han har varit jävligt duktig liksom alltså hela livet egentligen, för att vi hade en deal, drick inte, rök inte, gör inget dumt till du är 18 så får du körkort och bil, och han har hållit det då. Så respekt. Ja, ja, alltså jag är skitstolt över honom. Så när han blev 18 då sa jag okej, okay, ut och lek då. Och nu är han ute och leker. Ja, men ut och lev då, fuck, gör. Och jag lever, alltså ut och lek. Ja, jag sa lek. Ja, jag sa lek, ja. Bra. Så ja, men i slutet av augusti, då är det tillbaka till verkligheten. Då är det jobb. Och då är det liksom för att varken jag eller mamma ska liksom passa på dig längre. Och ska du bo hemma nu när du är vuxen, då ska du betala också. Cash. Cash. Helst. Cash is king. Till mig. Du är sträng. Ja? Du är sträng. Ja, nej, det är jag. Mm-hmm. Så hör jag på podcasten så bara, pappa, nej, han är inte sån när jag är. Nej, sitter här men, och skapar sig. Men då måste jag fråga, möjligt att jag säger fel. Kan du spansk? Ke. Okay. Men när du blir irriterad på barnen dina, plejer du då att gå över till spanska? Åh, det var riktigt kul. Ja ja. Nej, när jag blir irriterad så använder inte jag språk. Mm. I play the fifth. Oh no. Lar deg henge, eller? Ja, ja. Ja. Kjenn å ta på den her. Ja, ja. Jeg tar med noe å drikke. Ja.
Nej, jag kan så pass mycket spanska så jag gör mig förstådd. 2008 reste jag tillbaka till Chile för att hitta min familj och det gjorde jag. Så jag har varit där nere 4 gånger nu och besökt dem. Så jag var ju bara tvungen att liksom lära mig spanska för att kunna ha kontakt med dem då. Så, och det märker jag också när jag är där nere. Alltså i starten så är jag väldigt så här rostig. Mm. Ja. Men ju längre jag är där, jag brukar vara där som 4-5 veckor. Efter typ tredje veckan. Och de har lite sån låter högt. Si, claro que si, logo. Så jag kan, men som till exempel min storebror och min syster då, de pratar ju väldigt dålig spanska så att jag ska förstå vad de säger då. Och är de dumma så där? Ja, de bara pff, ja, det är han som ringer. Okay. Jag tror vi med som människa gör det för jag märker att jag snackar ju plötsligt polska engelska när jag snackar med många kollegor. Låt oss säga I take it the 4 rolls. Så börjar jag självklart och spör, husk inte. How many rolls you take it? Ja, men jag är också likadan. Jag börjar liksom prata så som de pratar för att de ska förstå. Och det, men med er liksom, jag pratar ju svenska och alla förstår. Jag har ju märkt att väldigt många polacker som snackar norsk sliter skickligt med svensk. Så sätter vi där och bara säger, det är nästan samma språk. Mm. Nej. Nej. Njet. Nej, det är russisk. Nej, men i vilket fall. Så det, spanskan är lite sån, väldigt sån. Men det står på min Tinder att jag kan då. Mm. Mm. Hola. Kan du spansk, Daniel? Oh, nej. Vad kan du mer för språk än norsk, engelsk och engelsk, samisk? Svensk och samisk. Ja. Samisk, ja. Okej, okay, så det är 3 språk. Mm. Det som är så bra med samiska är ju bara läten. Hvis du möter amerikanerna så ska det ingenting till att imponera alltså för det bara dö. Jag kan norsk, jag kan svensk, jag kan dansk, engelsk, you name it. Wow, that's a lot of languages. Yeah, fucking smart. I know shit. Ja. De blir ju de syns ju jag känner många amerikaner bara det att kunna 2 språk. Ja, bilingual. Hvis du liksom kan fransk eller spansk eller noe der, så er det jo, oh yes. Det er jo høyt utdannet. Men vi... Skal vi kjøre en outro, eller er dere ikke klart til å avslutte enda? Ja, jeg tror det går på. Det virker som... Du har vært å ta det siste glasset her, da tror jeg kanskje vi begynner å avslutte, ja. Ja, det tror jeg også. Yes. He got shit to do. Yeah, I got shit to do. VIP, baby. Har du noe du skulle ha sagt, du som egentlig ikke ville være her? Ja, just det. Nei, det var gøy. Det var egentlig helt nydelig, synes jeg. Godt å ha 2 dårlige venner innom som ikke kjenner hverandre. Ja, fan. Ja. Så bra. Jeg har vaksineret meg. Ja. Ikke jeg. La oss koke det ned til det. Altid like kul å være gjest her. Ja, det godt å høre, det godt å høre. Altid like kul å ha dere som gjeste. Det det. Tusen takk. Takk. Instagram, Facebook, all that shit. All that shit. Ha det!